Händerna innanför relingen, så du inte klämmer dem. Uppe på fördäck vill vi inte ha folk. Blombergs båtsällskap och vi hade då bland annat en fleskrosregatta med 13 nationer och 92 så körde vi SM då ihop i kapp 6. Måla lite vatten, ja. Det är bra, du rör runt på sig sen. Mitt i hålet och på skinnet finns det spikar. De ska peka rätt upp mot himlen. Då har ni årbladet rätt. Om ni nu sätter er ner allihop och lägger ner åran i däck. Och sätter en fot på. Nu står vi utanför läckan. Thank you.
Tack så mycket. Helt söt. Där är jag liksom. Jag tänkte att jag hade en brev. Där, ni tar dem. Solen. Går de på mig?